Välkommen till del 4 av den här byggserien av min Hyperbrooks Hyper Aerox. Ja, testar oss där också. Vet inte vad för namn vi har på den än. Och det här avsnittet, motorklyvning igen. Ja, jag vet. Förra uppladdningen som var på min Too Fast Aerox nu, då klyvde jag ju 2 motorer. Och nu måste jag även klyva den här motorn. Och eftersom byggserierna är 2 separata, så råkade det händelsevis bli att det fick bli 2 klyvningar på 2 olika avsnitt. Men jag ska försöka snabbspola det så gott jag kan. Jag kanske pratar lite om någon enstaka, men vet du att den bilen uppskattades väldigt mycket, för folk fick ju en liten guide på hur man klyvde sån här motor. Så nu får ni ytterligare en, så det kanske kommer lite detaljer här som inte syntes på förra. Och ni såg nyss att jag tvättade motorerna, motorblocken, även motorblocken till Too Fast Aeroxen och sen ramen. Och ramen var ju renare, men inte superren, så jag kommer få gnugga lite manuellt sen. Och ja, sen när den här motorn är klyvd så ska allting in i min motortvätt. Så att det blir jätterent och fint. Och sen blir det börja fila. Det kanske blir till nästa avsnitt. Jag vet inte hur mycket jag hinner på det här avsnittet. Och nästa avsnitt blir förmodligen på Too Fast Aeroxen, eftersom det kanske blir varannan nu. Men vi får se när jag väl kommer dit. Så jag ska börja jobba. Bort med handsken. Ni vet vad jag ska göra. Kör igång direkt. Variatorn är som sagt en Malossi Multivar, så att den ska jag faktiskt behålla på den här Testarossa motorn. Väldigt hårt med röd tryckfjäder. Där. Ja, alla startmotordelar saknades in här. Så att det var ju tur att förra motorn jag klyvde i förra avsnittet, eller så här, förra uppladdningen, hade komplett startmotorgrej här. Så jag kan använda dem till den här motorn. Och som ni ser så är det en på linjekoppling. Den ska jag också behålla. Återigen så är min kompressor för svag, så jag måste sätta igång den igen. Jag ska prova med en grövre slagg. Så lite mer flödigt i multipickan. Provar vi nu då. Oj. Det gäller att ha rätt grovlek på tryckluftsslangen. Om ni minns så var den här skivan jävligt dålig. Jag vet inte om det syns i kameran, men den är väldigt, väldigt repig. På den här motorn jag klyvde i förra avsnittet. Jag ser nu hur mycket finare den skivan är.
Här är någon som inte har bytt bromsbelägg i tid. Så att det blir metall mot metall. Det är inte bra. Den här skivan kan lika gärna kasta. Så att det blir den här som jag använder. Här har vi ett äldre tändsystem. Och här har vi nu gängor. Så att jag behöver inte knacka ur den som jag gjorde i förra avsnittet. Det här var ju typiskt. Jag får inte på svänghjulsavdragaren. Och när jag kollar lite noggrannare ser att det finns massa slagmärken runt svänghjulet här. Som någon har försökt använda hammare på felaktigt sätt och skadat gängan. Jag får inte grepp hur jag än gör, så att jag kommer tyvärr få göra det förbjudna igen. Se om den här lossnar lika lätt. Det är inte säkert. Ja, det krävdes lite fler slag, men han gick loss i alla fall. Jag vet inte om ni ser. Det är mycket slagmärken här och hugg. Även märken här där någon har bänt. Så de har inte fått bort svänghjul på korrekt sätt. Men jag fick bort den i alla fall. Fortsätter vi till resten. Han saknades all fett. Någon har tagit bort det. Ja, spelar ingen roll. Jag ska inte köra med oljepumpen heller ändå så. För er som ska köra utan oljepump. Ni kan även plocka bort den här vita som driver den här. För den gör ingen nytta om ni inte har den här. Men den kan även sitta kvar. Om ni så inte önskar ta bort tändsystemet. Det räcker bara att ta bort oljepumpen. Sen, ja, det inte görs mycket mer. Kanske borde tagit bort cylindern först kanske. Eller? Går det? Det är tight. Nej, får ta bort cylindern först. Det är bra erfarenheter där. Behöver nog ta bort cylindern för att ta bort oljepumpen. Någon annan kanske har lyckats, men här var det tight. Undrar om det är en trimvev eller originalvev. Fullt med vatten i vevhuset. Men det var därför att han gick skit. Han läckte i toppen.
Jag sög in vatten helt enkelt. Sådär. Då har vi den här gaffeln som jag kallar den kvar på sidan här. Den ska jag ha kvar. Här har jag på att glömma. Startmotordelarna. Jag tror jag saknar lite delar. Så ska det inte vara. Alla skruvar verkar vara bråkiga på det här blocket. Nähä. Ah, fan. Ja, då slutade det lite olyckligtvis. Jag fick ju loss det, men jag fick loss mer än vad jag ville. Jag körde den här knackfunktionen så att, eller med huggmejsel, så att man tvingar runt sin egen axel. Och kolla här. Voilà. En bit av blocket följde med. Och alltså, egentligen gör det inget. Visst, jag ville ha startmotorfunktionen. Men jag kan ju bara byta block med det som skulle blivit tvåfasmotorn. För på tvåfasmotorn behöver jag inte ha, vad heter det, startmotorn. Så att det här blocket kan jag använda till den. Den här saknar, ska vara någon bustning här tror jag. Där får han glappa som bara den. Ja, men som sagt, jag kan bara byta mot det blocket. Så att jag kan fortfarande använda den här. Då blir det här tvåfast motorn. Och så blir den andra, ja, RT-motorn. Eller så här, Testarossa-motorn. Ja, då fortsätter vi med klivningen här då. Det är ingen TX35, så TX40 vill funka. Så. Det här är ett sätt att få loss en skruv som sitter. Banka in Torx. Nu är det här, vad heter den här? Jag tror det är 6 mm insektsnyckel. Tog en TX40 Torx och bara banka i den. Han sitter bra. Men det är ett tips. Att få bort skiten.
Där kan vi fortsätta med det roliga. Jag fick faktiskt många frågor om det här verktyget. Det här är från Biltema. Ser ni artnumret kanske? Sen är det vanliga M8 gängstavar som har gängar i här. Och det här är faktiskt skonsammaste sättet att klyva en motor på, för man skadar ingenting. Det ser man, det pressar ut veven, så slipper man knacka ut den. Det är viktigt att man inte glömmer en skruv som sagt, för då drar man sönder någonting istället. Ja, inte vad jag ser. Får se. Där kommer de. Sådär. Ramlagen har faktiskt väldigt fint skick. Ja, ska vi putta ut veven från andra sidan då. Jag tänkte faktiskt använda original vattenpump på den här hojen. Så att det måste också isär. Så jag tänkte jag skulle filma och visa er hur man gör det. Och det är faktiskt inte så svårt. Jag börjar med att ta bort den här impellerhus, vad man ska kalla det. Utan att skada skruvarna såklart. Där. Här har vi ju impellen som snurrar runt så att den pumpar vattnet runt kylsystemet. Och på baksidan här har vi en liten låssprint. Ingen låssprint, låsring. Väldigt liten, men den var för stor. Så kan man bara ta bort den så. Nu har vi en liten pinne. Och nu är det bara att ta ser att den går ut. Måste vi övertala lite mer. Där gick han ut och flög iväg. Så, den loss. Och har man köpt en renoveringskit, då får man en ny sån där. Här har vi en liten radialtätning. Eller packbox. Kärt barn har många namn. Den bara bänder ut lite försiktigt. För svag mejsel. Tar den där då.
Och notera nu den här fjädern ska vara inåt. Hit. Inte så utan neråt. Så har vi lager här. Och de är det bara att slå ut. Och notera här att det var ett lager. Lite spacer. Och ett lager. Så har vi en O-ring här också. Men nu är han tom. Så att kan man montera tillbaks nytt på omvänd ordning. Och ja, rengör först så att det blir lite fint. När jag ska in i motortvätten nu. Där, nu har jag 2 stycken klyvda och färdiga block för motortvätt. Och ena blocket är till RT-hojen, Too-Fast-hojen, förlåt. Och den ena är nu till Brukshypen, Testarossa-motorn kan vi kalla den. Så att de ska in i min motortvätt plus lite extra detaljer. Jag ska leta mer grejer som jag kan lägga in. Så det kommer ta cirka 2 timmar att gå igenom ett vanligt program. Men ni slipper se hela tvättmaskinstiden, jag lovar. Så slänger in det. Det var ett bra tag sedan jag använde den. Får se om han går som man ska. Ja, jag återkommer när det är klart. 2 hours later. Så där är de tvättade och allt försvann inte, vilket jag inte förväntar mig heller. Men det mesta av olja, skit och grus är borta. Och ni minns väl här inne var det fullt med fett och skit. Helt rent, jättefint. Det är lite skit som inte försvann. Det är sånt som satt lite för hårt. Så jag funderar på antingen köra med tvätten igen eller om det försvinner när jag ska blästra av allting sen. Och här inne vart det jätterent. Men ni ser att det är massa vitt och skit. Det är korrosion på aluminiumet. Men jag ska blästra här inne också. Här vart det ju mycket renare också. Men allt försvinner inte. Det sitter till och med stenhårt så jag förstår varför det inte försvann. Kanske värt att köra 2 timmar till. Men bara återkåpan vart ren. Han var alldeles kolsvart här inne. Nu är han nästan bara aluminium. Och det var allt jag hinner i det här avsnittet. Del 4. Och nästa uppladdning, nästa fredag, då blir det Too-Fast Aeroxen igen. Och då ska jag preppa blocken till den för veven och cylindern och oversize variator. Jag ska fila för membranet och bromsoket. Ja, en jäkla massa jag måste göra. Så det blir fullt upp. Jag har beställt lite delar till Too-Fast Aeroxen. Även beställt en vevstake. Varför? Ja, det får ni förhoppningsvis se till nästa avsnitt. Det beror på när jag får delarna. Och nästa avsnitt för Testarossa kommer om 2 veckor. Och även då ska jag preppa för cylinder och vev. Och jag har beställt en Testarossa cylinder nu. 94 kubik. Så att den kommer under på måndag eller tisdag.
Jag lägger upp bild sen på Instagram. Så får ni se den. Och sen har jag beställt ytterligare en liten cylinder. Ni får se sen vad det är. Det är ingen big deal, det är bara det fanns som reserv, om man säger så. Så förstår ni nog poängen med det. Men ja, då var jag klart för avsnittet. Det var del 4. Och nästa avsnitt som sagt, det blir Too Fast Aeroxen. Och nästa avsnitt på Testarossa motorn eller Aeroxen, det blir om 2 veckor. Så då har vi massor att göra. Vi får se hur lång tid det tar att bygga upp det här. Det kanske tar hela våren också. Som sagt, det är hela ramen kvar att bygga också. Nu håller jag bara på med motorn. Men ja, jag har inte så mycket mer att säga. Så vi syns i nästa avsnitt, nästa fredag. Ha det så bra.